Tjena och välkomna till ett nytt avsnitt. Det är jag som är Andreas Bäckström, delägare och grundare till PPF. Och nu ska vi starta ett nytt projekt som är någonting som alltid lägger mig varmt om hjärta, och det är just den gamla härliga E30. Just det här exemplaret är en gammal Sunke 318 med en M10 i. Otroligt smakfull motor. Kanske det bästa BMW har gjort. Vi tänker ändå byta ut den ändå mot en S50. Han var ju lite inne på en S38, en snabbis också, men det vart inte så. Nej. Vi vart lite oense och så slutade de att det inte vart så. Nej. Ja, så här ser det ut just nu. Men det kommer det inte göra så länge till. Det här är väl borta om ett par timmar. Sen så ska vi plocka ur hela inredningen. Det kommer bli en helt custom inredning sydd. Felix, kameramannen, ska göra en halvbur. Så ska vi ta ur lite baksäte så att de kan klä om det perfekt så det matchar mot buren. Det kommer bli klädd instrumentbräda, innertak, hatthylla, dörrsidor, baksäte och stolar. Sen kommer vi köra med en S50-motor som är, ja, det är vår favoritmotor ska jag säga. Och det är lite roligt för den här bilen ska vi bygga åt Toriuki, ägaren och grundaren av New Performance som vi har gjort affärer med sedan han startade sin verksamhet. Så det ska bli lite roligt faktiskt. Han har ju inte haft en enda jävla rolig bil på de 20 år han har haft sin firma. Nu blir det all in på den här. Det kommer bli ett glasfiber M3-paket från ACM. S50-motor, 8 HP-låda, bakvagn med 210 diff och våra axlar och knutar och allting så det blir hållbart. En custom kardan såklart. Coilovers, stora bromsar, extra allt. Och sen så har han skickat hit, jag vet inte hur många kartonger det är, någon ligger uppe, du kanske har koll. Men det är alla Nuke-produkter tror jag som finns tillgängliga och någonsin är tillverkade, så ska vi försöka få dit så många som möjligt av dem. Ja, det blir väl stora Nuke-paketer på det här med fuel rails, bränsle, trycksregulatorer och Ja, det är en jävla massa grejer. Vi kanske inte ens får dit allting, men vi har kartongen fulla, fullt i bilen på grejor. Jag har fullt på bilen i grejor. Precis. Allting spy. Och sen har han ju, det här är ju det första han köpte. Jag vet, kanske köpte det före bilen, eller samma dag. The most important part, finish up this build. The Nuke plates. Och han har ju stora planer för hur allt ska bli innan vi ens har börjat med det här. Jo, men han bestämmer egentligen ingenting själv i alla fall. Han kommer få som jag vill, det brukar bli bäst så. Sen har han skickat med lite bra grejer också. Regnponcho, ifall det är dåligt väder, man får motorhaveri sen. Jävligt bra att ha. Lite fuktig, men ändå en skitisrulle. Kan ju komma väl till pass. Originalkåpet till Rex-fälgar. Enligt Bergman värda som viktig guld. Vi får se. Man kanske säljer på Tradera för 15 miljoner styck. Och lite 1040. In case of emergency. Man behöver toppa upp. M10 spinner som en dröm. Blåryker rätt friskt, men den går fint. Vi ska ta så här bilen nu och sen kommer vi köra iväg hela karossen på syradoppning. Allt ska syradoppas. Så vi får bara helt jävla rent och fräscht att jobba med. Då ser man ju också om det är liksom en rost som behöver tas hand om. Ja, jag tror inte att det kommer vara det på den här bilen faktiskt. Den här bilen är ju då såld av Kurt Thulins i Norsjö. Det är, för er som inte känner till det så är det ju i inlandet innanför Skellefteå uppe i Norrland. Den här bilen har väl antagligen aldrig sett salt förut. Den är ju långt ifrån mint, men det är ju ny typ rostfri. Det är i stort sett ingen rost på bilen. Det är väl ungefär så planerna ser ut. Så vi ska väl slita så här skiten nu och sen börja på med allting. Men det här med E30 då. Hur många E30 har du haft själv till exempel? Massvis. Jag har väl haft 6 eller 7 turbo E30 har jag haft genom åren. Touring har ju alltid varit liksom en liten svag grej för mig. För de har ett sånt förbannat jävla bra grepp. De greppar mycket bättre än vad en kupé gör. Sen är det ju en Touring. Den är ju inte lika snygg. Men det är 4 dörrar. Det är 4 dörrar och det är alltid bra. Om du ska in folk bak och sådär. Hundar. Ja. Du vet aldrig. Nej, men så det här kommer bli ett jävla roligt projekt. Och jag är helt övertygad om att vi kommer leverera ett resultat som gör Tor nöjd. Men det är ett jävla fint barnfind i alla fall att utgå ifrån. Ja, men det är det. Absolut. Det finns ju jag tror ju inte att vi kommer behöva hålla på med någon löjlig, jobbig rostlagning i golv och grejer. Utan jag tror ju kanske vanliga ställe fram över fötterna. Men jag tror fan inte det kommer vara det ens. Nej. Den är för fin för det. Och det är ingen rost i falsar och grejer. Vi ska ju använda dörrarna, huven, tak. Framskärmarna blir M3, bakskärmarna ska kapas bort, det blir M3. Bakluckan byts ut. Det blir ett kul projekt och så kommer det bli ett jävligt bra resultat. Yes. Och det var ju också en grej som man hade med på önskelistan. Det var ju att det skulle göras YouTube på det här.
Jaha, var det med på kravlistan? Ja, det visste jag inte om. På specen han ville ha, då var det ju gärna YouTube-serie. Ja, men då får han väl det då. Det ska vi väl kunna lösa. Vi smider väl vidare och så river vi isär den här. Danne kommer börja plocka ur motor och låda och grejer nu. Och så blir det en S50-motor med extra allt och effekten kommer inte bli överdriven utan han vill ju ha en bil med, jag vet inte vad jag sagt, 800-900 eller vad jag sagt. Ja. Det är ju... Körbarhet. Ja, det kommer bli väldigt fint register. Väldigt körbar motor som levererar effekt som håller i många år. Inga jävla spruckna block och massa meckande utan det här blir ett effektmål som gör att den håller att köra med helt enkelt. Du kan bruka den precis hur fan du vill och plåga den och den ska fungera med det. Det är liksom 800-900 idag, det har ju blivit liksom lite som 500 för 20 år sedan. Det var extremt, men alla ska ju ha 1000 plus fast ingen behöver det egentligen. Eller ja, jag ska inte säga, jag vill ju också ha det. Men det är ju hjärndött och det behövs ju egentligen inte i en gatbil. Som du bara vill åka runt och ha roligt med. Det är ju liksom 800-900 är... För den som har kört en E30 Coupé med 800-900 så vet han att det är egentligen för mycket. I en touring så är 800-900 okej. Den är ganska vild men den är ju körbar fortfarande. En Coupé den spinner ju, den här kommer ju spinna definitivt på alla växlar. Ja, men typ din gröna E30, den var det ju det var 930. Precis i motorn. Och den var ju... Ja, det var den typ spann till alla i sexan, men du kände det inte. Nej, det började ju liksom hugga på fint. Jo, från trean då var det ju bra driv framåt. Och det blir det inte en kupé. Nej. Sen får vi se. Vi får väl se till att få dit så breda däck vi kan och bra däck. Så kanske det blir hjälpligt grepp. Ja, nu är hela E30 i 1000 miljoner bitar och den är totalt rensad. Så nu ska vi lasta på han på ett släp och så ska vi köra ner han till Joel, eller Syramannen som vi kallar han, i Enköping tror jag det är. Så, vad sa du? Är det Köping? Ja, nästan då. I Köping. En annan del av Köping. Så ska han få doppa ner den här rackaren i ett syrabad då. Och då ska den bli totalt plåtren då, planen. Lite konstigt känns det att doppa ner en sån här fin E30. Alltså jag tror jag aldrig någonsin har sett en så här fin, gammal tvådörrars E30. Alltså kolla. Den är liksom
Det är knappt så att den är rostig på vanliga ställena. Jag tror vid pedalen så är det knappt att det är någon rost vid pedalen. Det är lite bös, men ja, det är helt magiskt. Det är liksom en bil från mitten på 80-talet. Det är inte direkt purny. Nej, iväg med han och få bort alla asfaltsmattor och allting och all underredsmassa, och sen ska den väl epoxymålas och sprutas med sån här rostskyddsbehandla i alla balkar och hål och allt sånt där. Nej, för fan. Flygande är 30. Hur står han där under sen då? Hur står han under då? Den kommer ramla ner i det där jävla hålet. Ja, om han är bakom då. Ja, det är den säkert. Nej. Ja, då är ju alltså Tors E30 iväg på syradoppning hos Joel nu. Och vi kommer att få tillbaka den förhoppningsvis i slutet på den här veckan. Så det är väldigt snart i alla fall. Men jag tror att det får bli nästa avsnitt, så får ni se. Jag har bett Joel att köra lite timelapse när han doppar i bilen i badet och lite sådär, så att ni får hänga med på och se hur den processen är. Jag vet inte riktigt själv egentligen hur det funkar där, men jag tror att det är 2 olika bad som bilen ska i. Först någonting för att lösa upp allting, och sen är det ett med rostskydd, tror jag också. Det dunstar, har jag förstått det som, efter ett tag sen, så det blir inte liksom rostskydd för evigt. Men jag tänkte så länge kan vi köra lite julklappsöppning här, så att säga, med lilla havet av mjukprodukter som man har skickat hit. Jag kan börja här då. Det här är ju någonting Airjacks. Det är en tank. Det är väl till de här pneumatiska domkrafterna som ska sättas dit. Vad har vi här då? Påfyllningsslang till fuel cell, antar jag. Här har vi lite PTF AN-slang i alla möjliga sorters storlekar. 1000 miljoner AN-kopplingar. Till och med P-clips han har skickat hit. Alltså han är skön. Här har vi bränslefilter, new fuel rail gissar. Bränslenivågivare, tankgivaren. Vi har bränsletrycksregulator. Vi har flex fuel sensor. Bränslefilterhållare. Har någon mätare. Vad har vi här då? Här är någon form av robotslang för att säkert ha, vad står det? Breather hose. Ja. Dumpventil. Mera nicklar och grejer. Någon gummilim. Värmestrumpa. New Performance. Catchcan. Vävesburk. En till dump. Jag hade ett par dubbla dumpar. Ja, vad har vi mera här då? New Performance kaffemugg. Här har vi... Ja, det är själva kompressorn till de här domkrafterna. New Caps. Den var faktiskt jävligt snygg. Jag har inte sett förut. Svenska flaggan också. Patriot som man är. T-shirt. Här har vi med. Och typ en liten sportbag som man får med. Ja, vad har vi mer för saker? CFC-unit såklart. Han ska ju även någonstans ha en bränsletank. För vi kommer att... Jag tror att vi har fått hem en sån i alla fall. Det ska bli hans Nuke Fuel Cell som kommer att sitta i reservhjulsbaljan. Som har ingen reservhjul, utan det sitter en tank som är formsydd efter hur reservhjulsbehållaren ser ut då. Så det ska dit. Så ja, nej det är allt och lite till. Just det. Han har ju även beställt D2s Big Brake Kit också, så att det är väl typ 360 millis bromsar eller någonting sånt här på den. Eller ska bli på den då, så det blir extra allt på den här helt enkelt.
Det är lika med coiloverserna. Det är också från D2 med några separata kanistrar och ditten och datten. Det är väl sådana som man svetsar fast i de befintliga spindlarna här för mig. Men ja, det där var allt för den här gången. Och nästa gång ni ser den här bilen så kommer den förmodligen att vara helt plåtren, nydoppad när den kommer tillbaks från Joel då. Och då så kommer jag börja direkt och kapa isär den och montera på det här M3-kittet och börja passa in det. Jag får för mig att det tar en stund att få till. Så ja, får tacka för den här gången. Kom ihåg att prenumerera, gilla, kommentera, skriv vad ni tycker. Så blir det skitbra. Tack och hej!